Tjena, välkommen till Överklås, den svenska ölkanalen. Idag ska vi avsluta det här helgen med denna, en DIPA som jag har tjatat om, det vet ni, 3 dagar. Deja, Saturated in Simcoe DIPA, ABV 8%. Please keep this can, ja men det står upp allihopa, det behöver vi inte läsa. Tjockisar med tofs får inte dricka. Nej. Single Hop Simcoe DIPA. Ja. Och det där. De kom lågt, fåglarna. Jag kröp ut i lusthuset idag. Det är väl trevligt med en annan miljö. Det är ganska trevligt här faktiskt. Kan man sitta och kosa till det lite om man vill. Och då gör jag det. Är det söndag så är det. Tja! Lite på hörnet så syns ganska mycket. Jag kunde ha dragit ner kameran lite till. Ja. Lite mörkare än de andra som sig bör eftersom den första var en pale ale och de tre andra var deeper. Så absolut kan vi förvänta oss lite mörkare. Ser lite juicier ut och det är ju som sagt en deeper och den är på 8 så den är lite starkare än de andra också så att allting verkar helt fair enough. Här kommer ju den här så att man... Den sötman som fanns i IPerna finns här också, men eftersom den här är DIPA och har, ja den var, vad ska vi säga, 1,5-2% mer än IPerna så borde ju den här styrkan bära upp den smakbilden på ett bättre sätt. Doften säger mig fantastisk, jag har massa massa text så jag kan... Där, lite mer ljus. Vad gör... Ja, släpp det. Katten dricker ju dammen och nu tyckte hundarna var väldigt spännande. Vad konstigt det blev. Ja, fisken är ju borta ur dammen i alla fall. Den lyckades mora ta upp. Jag hade ju en fisk länge. Ja, släpp det. Skitsamma. Ja, vi smakar. Hej! Den är god, men samma här. Jag hade ännu lite högre förväntningar om jag ska vara ärlig. Och det är jag. Jag är alltid ärlig. Det finns, även här, det finns viss bränna i eftertonen. Fan, tråkigt. Jag ska ta upp texten och läsa. Det finns, alltså humlesört man är där. Det finns viss bränna och den är humligare än om ni tänker er Maximus och Mothership till exempel. Då är det ju mycket, mycket humligare DIPA än det. Men det blir ju också att den blir svårare när det är en burkad. Best before sea base, vad jobbiga de är. 28. Oh, nej, men det är inte möjligt. Det är ju... Okej. Okay. Skämtar du? Den är ju... Vad är sjunde? Det är ju... Den är inte ens en månad. Det är inte ens en månad. Det är en månad minus... Vad var det? 3 dagar. Ja, då hade jag väl haft lite mer försör. Fan också. Jag hade tänkt att då kanske jag kan gnälla på det att det blir lite bränna. Men då är det inte det. Då är det bara lite spetsigt jord. Jag ska ta upp texten och fuskläsa lite här. Deja Saturn din Simcoe.
8%, 110 kronor på Glasbanken, 109 på Ales & Brews, same same. Det är kul text på burken. Ja, vad bra att jag läste det innan. Single Hop Simcoe. Det finns ju några få som fokat på andra humlesorter. Ja, det är riktigt. Antöppsnittet ligger på 4,22. Rate på 3,88. 99 overall, 95 i stil. Ja, men alltså, det, vi är ju på en 4. Det är ju inget snack. Men alltså, den är ju inte, den är inte superkul. Det är den inte. Den är bra, men det finns, du känner nästan spriten komma igenom och den är lite vass med viss bränna, det är den. Men den är trevlig, fyra, här kan vi se, kan vi ge, ja men jag kunde, jag har dragit in ur ljudet, men tydligen, vad händer? Men tydligen så har jag ställt upp det på aviseringar och grejer, jag måste köpa en ny telefon. Hatar den där jävla könsorgantelefonen. Kan jag ge den 4,25? Ja, men det kan jag göra, det kan jag göra. Den är ändå, det är inget fel på den. Det är bara att jag ville att den skulle vara bättre. Så det är nog lite mina fördomar som talar här. Men alltså, jättetrevligt. Då avslutar vi helt enkelt Deja-helgen här. Jag hoppas att ni fick någonting ut av det. Jag sabbade ju en öl där med att vara klappkanon. Men ja, det är väl som det är då. Det jag får väl bjuda på det då. Om den kom med. Ja, skitsamma. Men framförallt, tack Jocke. Jag vet ju inte riktigt var du har köpt den här. Men eftersom jag researchar så har jag ju sett vad de har kostat. Jag har ju alltså fått öl för över en 500 plus frakt här. Och det, nej, men det är fantastiskt. Det är bara att lyfta på hatten och tacka. Det är stort och det är fantastiskt att folk uppskattar den. Apropå det så träffade jag, jag kan lika gärna harva om det som en avslutning på helgen här. Nej, men det är kul när folk uppskattar den. Jag vet när man gick på, det händer ju fortfarande, men när man gick på ICA eller någonting som någon kommer fram och så frun försökte försvinna under jorden och någon kommer, nej men hej, det är ju du, vad kul. Och så började de prata om någon öl och frun typ smeten åt hörnet. Så hon tyckte det var lite sådär då. Så man, nej men det är skitkul. Och nu var, dök det upp en grej i veckan också. Jag jobbar på en budfirma också. Så var jag på leverans och så kom han och parkerade precis framför mig. Så jag bara, vad konstigt, vad fan ska jag, ja, skitsamma, jag går in och levererar skiten. Och så kom jag ut, stod han kvar där. Jag tänkte, vad fan har jag gjort nu då? Så bara, ja men hej du, jag var tvungen att vänta vänta och säga hej. För jag vill tacka för liksom ölkanalerna. Det är ju jättebra kanal och jag tittar ofta och sådär. För det är väl du som han YouTuben som, ja, okej. Ja, men jo, men det är ju, det var jättekul. Nej, men det är ju jättekul. Men det känns ju ändå fortfarande, jag är ju inte kändis, men ändå så det dyker upp folk och säger sådär. Så det blir ju en konstig situation för mig. Men alltså, det är jättekul. Och gör det bara. Jag är inte den som är den. Och det är ändå tacksamt. Alltså om jag har pratat om och oj, hej. Jag kom då, gumman. Jag kom då. Nej, men sitt här. Sitt. Kom Bira, ja där, sitt. Nu fick jag, ja ni ser i hörnet, hör där. Nu fick jag sällskap, fick jag damsällskapen. Hej Bira, ja hej Bira. Vill du ha lite öl? Hej, hur kinkar du? Är du vindrickare? Nej. Nej, så om ni ser mig någon gång så kom bara fram och säg hej, det är inga konstigheter. Och det är ändå tacksamt. Alltså om jag som sagt var byggt staket eller plockat i trädgården och grejer, det är saker som jag inte kan. Men alltså öl är man ju ändå intresserad av. Så om någon säger så här, har du testat den här? Vad gillar du den här? Alltså, ja men det är bara att göra, för öl är ändå kul. Man har alltid ett ingångsämne liksom. Kul, jag tittar. Vad tycker du om den här ölen? Och säg vad ni tycker och vad ni vill ha mer. Så om det skulle hända så gör det. Det är bara att göra. Så inga konstigheter. Så. Men det var passus. Avslutning bara. Ursäkta mig. Tack som fan Jocke. Vi avslutar det här och jag kommer sitta här och muppa en stund och ha det bra. Skål och trevlig arbetsvecka på er imorgon bitti. Tjena, hej!